Jag brukar kunna dyka upp på de mest oväntade ställen. Plötsligt. Eller ibland stressat jagat som skådespelare, stuntartist. Eller som programledare. Det är en fördel att ha en bredd i sin repertoar, men självklart varje uppdrag kräver sin egen energi och sitt eget fokus. Ibland på ett scen, ibland på film eller tv. Men någonstans där, mitt i alltihop, så finns väl ändå mitt hjärta i alla fall i just berättandet. Att fånga det oväntade och låta människor uppleva det. Man låter ta fram clownen och tänker direkt på hur man spelar mot en barnpublik. Egentligen så tänker jag på en vuxen barnpublik också. I en komedi så kan vi vuxna våga släppa fram barnet i oss själva. Och tappa lite grann av alla de här murarna och olika masker som vi har lagt upp. Och så glömmer vi bort oss själva och så skrattar vi. Av skratt systar, fullt av frihet, broder. Berätta för barnen att det är det bästa jag vet. Kan man locka fram ett skratt i dagen räddat? Här är ett humoristiskt barnprogram fullt av fantasi. Jag vet inte alls hur du kom hit ens en gång. Alltså, du kom inte in genom dörren och helt plötsligt så fanns du där. Först var du inte där och det här är helt omöjligt att materialisera sig. Har Einstein sagt att det är helt omöjligt att bara kunna komma utifrån ingenstans. Och du är Charlie, va? Ja, hur kunde du veta det? Det är kulan. Kulan? En kommunikationsograf. Som författare försöker jag måla bilder med ord på papper. Men det är först när de lyfter från pappret som de verkligen flyger och får sina vingar. Och det är berättarens uppgift. Välkommen till Phoenix. Phoenix. Programmet som serverar brännande heta berättelser ur verkliga livet. Phoenix. Berättelser sprungna ur den multikulturella svenska myllan. Phoenix. Programmet där du som lyssnare så småningom kan få din historia berättad rakt ut i eten. Phoenix. Programmet som rör sig mellan storstad och landsbygd, balanserandes på knivsäggen mellan liv och död. Phoenix. Jag heter Nick D och är er guide ut i berättarheten. Men jag är inte ensam. Utan med mig har jag ett gäng taggade musiker, aktörer och ljudillustratörer. Berättelser kommer både inifrån och utifrån. Verkligheten kan ibland vara lika dramatisk som saga. Som programledare måste man ibland ge sig in i de mest möjliga och omöjliga situationer. Och då gäller det att man är med när det händer. Och där det händer. Om ni tittar bakom mig här nu. Som sagt, vi har haft hundratals och åter hundratals motorcyklar, polisbilar. Det finns inte en bil här idag som inte kör med blåljus. Här bak med, här kommer någon rullande. Häng på här, jag duckar och ni tittar in i rutan. Som sagt, hela världens diplomati samlade här idag. Det här det händer. Världen samlas i Berlin. 2011, NATO-mötet. Det finns många växter och djur som lever idag som man också kan hitta som fossil. Men naturligtvis lever inte alla djurformerna kvar. Ja, det skillnaden är så stor att man talar om olika familjer, klasser eller ordningar. Som ett exempel har man kunnat följa vid polcirkeln hur en måsart utvecklats. Därigenom kan man inte heller spåra någonting som talar för att en storskalig evolution har ägt rum. I alla fall att vi fortsätter fråga och söka svaren. Where you are,
Due to my background and training in Britain, I've also been involved in quite a few English spoken and international productions as an actor, but also as a director and choreographer of dance and stage fight. I've also done some voiceover work på svenska såväl som på engelska. Min drivkraft i skådespeleri. Möta människor, platser, drama, äventyr. Och även spegla den lilla, lilla människan i den lilla vardagen. Jag tror att magi finns på riktigt. Kunskap och tankar i sig har möjligheter långt utöver det vi ändå anar. Vi måste enträget fortsätta och utforska hur vi människor och vår omvärld fungerar. I en värld av magi och fantasi.